Allt är bättre än ingenting var en... Jag hade den här melodi. Det var egentligen allt jag hade. Och sen så hade jag ingen text till den. Och så... så dog en kompis till mig. Egentligen två kompisar dog under det här året. Samtidigt som jag fick mitt första barn. Och det är en ganska så här bizarr så här krock att uppleva. Liksom att någon, det var till och med så att, att jag skulle ner och, till Skåne och sjunga på min väns begravning. Och samma natt som natten till begravningen så gick vattnet. Vi var tvungna att åka in till BB. Och vår son föddes. Så den låten handlar om det. Liksom. Allt är bättre, ingenting. Vi satt och pratade om Per Lagerkvist bok som handlar om när människorna liksom söker upp Gud. Vad heter den boken? Det är Eviga leendet. Det eviga leendet där. Och så de ska... De går till Gud och Gud bor i något hus långt bort och står utanför huset. De frågar, vad är meningen med allting? Och då säger han, allt är bättre än intet. Det är sättet vi snackar om. Och då var så frasen, allt är bättre än ingenting, föddes. Och så gjorde vi en demo på låten i din lilla gillestuga där. Och ja... Alla plattor har ju så här, vissa låtar som är lite som nyckellåtar. Den låten är ju lite som nyckellåtar. Liksom en liten overtyr för den här plattan kan jag tycka. Både musikaliskt och textmässigt. Var väl här kanske i 5-6 dagar va? Mm. Vi hann ju med väldigt mycket under de dagarna. Och så gjorde vi lite efterarbete nere i din lokal i Vasastan. Det var jävligt varmt under de här dagarna när vi spelade in. Det var mellan tagningarna så fick vi blåsa upp de här fönstren ut mot gården. Och sen så var det ju dessutom semestertider så att den här krogen här nöda mitt emot dem. Det var ju fullt ös där så på vissa låtar så... Så lät det så här. Ja, och så hörde man så här folk festa. Det här får ni också hända. Nu tömmer de glaset från igår. Men det är också, jag tycker när man gör den här typen av skivor så måste det få ta tid. Liksom. Mm. Alltså, det är alltid en jävla ångest att göra skivor, tycker jag. Mm. Om man ska göra det riktigt bra. Och då går man, det är liksom två steg fram och ett tillbaka. Och sen. Så det tar tid. Mm. Jag vill tänka, du ville vara klar i. Nej. I september. Var det så? Ja, då vill vi nog kort köra september. Vi blev klara igår typ. Ja. Och nu är det så här, årets kallaste dag. Vi tänds och släcks som ett glapp i kosmos. Och rör oss till och från. Stjärnorna spelade live och märkte att den fäste på liksom väldigt lätt och snabbt. Folk kom fram efteråt och frågade om den låten fanns inspelad och sådär. Den hade liksom en direkthet. Det var nog en av de första låtarna jag skrev till den här plattan som kändes så här, att det var någonting nytt liksom i tonspråket. Så här. Mina dåliga gener vill du dissa du först för att du tyckte att den lät för mycket som någonting som jag redan hade gjort. Ja, men det är lite roligt för tanke på att den känns ju så här som ja, något av det mest extrema på skivan. Jag tycker den, ja men jag först tyckte jag var en sån här svensk låt på skivbolaget Amy 93. men det är inte sagt att det är inte en bra låt, för det är det. Det är en jättebra låt, men jag kanske tyckte att den inte hörde till, men nu tycker jag att det är okej.
Mina dåliga gener sen blir min död. Min farsa är sjuk och min morsa stöd. Min syster är vacker men elak och söd. Och min bror står och väntar i en lång, lång. Så tycker jag att den här plattan liksom, den låter inte som någonting annat jag gjort liksom, det låter framförallt som ett eller jag har inte lyssnat på den på ett tag, men så lyssnade jag igenom den nu. Och det låter som ett album, det är jag mest nöjd med. Mm. Typ bästa låten är så här näst sist på plattan. Mm. för mig kändes det viktigt att den här plattan var, att allt som var på den här plattan kändes nytt liksom. Jag menar, man är ju den man är, man skriver sina låtar och så här, man har sitt liksom födelsemärke, men och det är ju någonting bra, men jag vill ändå att det skulle kännas som att det är 10 låtar som känns fräscha. Mm. Inte som bara är fortsättningen på någonting som jag har gjort förut. Och jag menar, hela den här skivspelningen började egentligen med att du dissade typ allt jag hade skrivit. Mm. Och så var jag typ arg på dig en dag och sen så insåg jag att du hade rätt och att vi, så började jag ju skriva nya låtar. Och så, och det var jävligt bra tycker jag. Och det har jag fått påminna mig själv om under tidens gång, att det ska liksom att liksom det ska kännas som att det här är en platta med en helt egen identitet.